Går man till webbadressen art.snapchat.com så möts man just nu av ett, eh, en bild över Central Park i New York och ett räkneverk som räknar ner. Det har man gjort under lite drygt ett dygn nu. Men tidigare så kunde man ändra eh, klockan i sin dator och komma in bakom den här nedräkningen. Det var ju lite klumpet kanske av Snapchat. Men å andra sidan, den här läckan har gjort att det pratas mycket om det som komma skall. Och Det som ska komma, det är en, en tjänst där man helt enkelt har placerat ut, ni vet alla de här filterna och geofilter och sånt som man kan använda i Snapchat. Nu har man gjort ett samarbete med ett antal konstnärer här och först ut är Jeff Koons. Ni vet han ballongdjursmannen. Och det är helt enkelt så att på vissa platser, vissa geografiska platser så kommer det att finnas ett sånt här ballongdjur. Alltså en virtuell konstinstallation ifrån Jeff Koons. Som du sen då kan snappa dig tillsammans med och sådär. Lite grann som Pokémon fast med offentlig konst istället. Eh, och Jag tycker ju att det här är kul. Jag gillar konst, jag gillar AR, jag gillar att Snapchat knuffar kuvertet. Men jag tycker också det är kul för det får mig att tänka på någonting som alldeles nyligen hände hemma i Sverige. Nämligen när bus, eh, ska vi säga, bildkonst Upphovsrätt Sverige. En organisation för, för bildkonstnärer helt enkelt, som det nästan hörs på namnet, stämde Wikimedia Sverige för att man satte upp en tjänst som hette offentlig konst. Och Då är det så här att när en, en kommun köper in konst ifrån en konstnär så betalar man naturligtvis för den. Och enligt upphovsrättslagen så tillfaller ju, alltså upphovsrätten kvarstår ju hos konstnären. Det är ju så den svenska upphovsrätten funkar. Och det är väl good and fine. Men man kan ju då överlåta delar av nyttjanderätten och spridningsrätten och så vidare. Och Det man normalt sett har gjort när det gäller offentlig konst i det fysiska rummet i en stad, alltså sånt som står ute på offentliga platser. Det är att det finns ett undantag i upphovsrättslagen som, som gör att man till exempel får lov att ta en bild på det här konstverket, trycka det på ett vykort och sälja det vykortet. För man menar att, så, när det står i det offentliga rummet, ja ni fattar. Det är ganska logiskt. Det är betalt för, det står i det offentliga rummet det är ganska logiskt att jag kan trycka det på ett visitkort och, och sälja det. Men, vad jag inte kan göra är att jag kan inte ta en bild på det och samla det i en databas. Och då blir det så här, va? Vad håller ni på med? Det här är ju en del av det begreppet som vi brukar kalla för panoramafrihet. Alltså rätten att, att fotografera och dokumentera det offentliga rummet runt omkring dig. Men här säger man alltså då, det här har man nu fått en domstol att säga, att om det är digitalt så gäller inte det undantaget i upphovsrätten längre. Om det är digitalt så finns det ingen panoramafrihet. Och Bus försöker snickra med det här, vet de försöker säga att ja, men det var bara för att man samlade det i en databas. Det, vi kommer aldrig gå efter några privatpersoner. Men hörni, offentligkonst.se det var en databas som var helt ideell. Den sattes upp av, av den ideella organisationen Wikimedia Sverige. De som driver Wikipedia här hemma. Det var privatpersoner, inklusive jag, er undertecknade här, som hade tagit bilder på de här offentliga konstverken och lagt upp på den här platsen. För att vi ville sprida svensk offentlig konst. Vi ville ge de här konstnärerna och artisterna större spridning på sitt material. Och vi tycker att det som är betalt för skattemedel, det hör ju hemma i en offentlig databas som alla kan komma åt att använda. Men det tyckte de inte BUS. Och så säger de att, <coughs> men vi kommer aldrig att jaga <coughs> Vi kommer aldrig att jaga privatpersoner som, som tar bilder och lägger upp på Facebook eller på Instagram. Och då är frågan, nähä varför inte det? För det är lika mycket en databas. Och jag är lika mycket privatperson när jag tar en bild på Instagram och lägger upp. Och den är lika annorlunda, och lika lätt att hitta på Instagram eller på Facebook som den var i offentlig konst. Så det här är bara världens konstigaste grej. Och vad jag tror att vi ska fundera över det är vilka som kommer att vinna i det långa loppet här. Om de konstnärerna och artisterna som Jeff Koons, som ligger i utvecklingens framkant och som, som deltar i de här lite generösare erbjudandena, om vi ska kalla det det, att, att komma åt och se hans konst. Eller om det är de konstnärer och artister som är organiserade av BUS, som säger nej, det här måste vi hålla på. Ja men klura på det så här. Vi kan, vi kan. Vem tror vi är vinnaren i framtiden? Jag vet vad jag tror i alla fall. Och jag tycker att det här beslutet är riktigt, riktigt, riktigt dåligt. Det var dåligt att Bus fick lov att vinna det. För där har vi, ja, nej det där är inte bra. Så kan vi inte hålla på helt enkelt.